Jag heter Sebastian Kadestam, 25 år nu. Tiden går fort. Från Uppsala. Jag testade thaiboxning när jag var 12, 13, någonstans där. Höll på med judo tidigt. Köpt pancreas gym. Kört legacy gym i Thailand och Filippinerna länge. Ja, det är jag. Ja, första gången det var väl morsan som hon satte mig på judo. Jag tror jag var 8 eller 9 år. Så det var väldigt lekfullt. Jag höll på någon termin. Det var inte riktigt min grej. Men det gav mig ett intresse. Vart lite äldre. Fick upp ögonen för thaiboxning främst. Och K1 var stort då. På tv mycket. Kollade och Jörgen Krut och grabbarna slog, så det var, ja, det såg riktigt intressant ut, så jag började där 12-13 testa, sen har jag hållit på med det tills nu. Och sen var det ganska naturligt när jag fick upp ögonen för UFC och MMA, Pride. Då var det så här, oh shit, nu vet jag marken, jag vet stående. Aha, vi sätter ihop det, vi testar det här MMA, det ser kul ut. Jag fick reda på MMA ganska sent i livet faktiskt. Det var bara kanske 7 år sedan eller något. Innan det jag hade ingen aning. Vad är UFC, vad är MMA? Så jag åkte ner till Thailand då faktiskt, till Legacy Gym. Och då var det, ja, då kom man in i MMA. Det var mycket thaiboxning, men vi tränade MMA och då gick jag min första match. Första vändan då gick jag min första proffs i thaiboxning och MMA. Och vann båda. Så då var man fast i det med.